Yo, voilà, Ghana. Đi chào hở là xe. Lấy cho đồ mà mình là hướng đi đó. Nghỉ nó nịt lấy ông như thế này. Nhi chụp xe gây là xe. Ở đây là nhỏ đấy đi. Lấy cho đồ mà mình hướng thay đó. Yo, thằng trên này là trai, prop chụp nó luôn xong, đây là có mình này, sẽ ra xe cho mình xe về, đây đây ạ, nhau những khổ mà là xe này, mẹ về luôn này, anh em, anh giờ anh giúp sao ta can, ờ. Ja, se att jag syns här. Men hör ni nu? Jag vill gå här i. Bra, okej. Och sånt där, så ja, jag vet ju det med mig. Men ja, alltså det blir ju skräp från GoPro. Ja, vi får se hur det blir med det. Tanken är satt som är på YouTube även, med min plan. Ja, ungefär. Det var hunden. Ingen jävla trumma, helt jävla dum i huvudet här. Lite ovan att gå runt och prata med en telefon. Så man är inte så stor på YouTube, vet du. Så det är lite. Angela, kom hit med dig för helvete, satan. Vänta, Ila, vänta. Där var det. Lampjävlen. Nice. Ja, tanken är att jag skulle filma lite idag och ge dig en video till. Vi har pratat lite. Det är inga folk utan nu. Så, men jag kanske vill ta en liten runda. Så. Här ska vi om en liten stund. Ut och gå här. Här är min lagre att gå med. Kom här nu lagre. Ja. Ut och gå på en väg här också. Ja, men nu är det i alla fall lite att gå här. Jag tänkte prata lite mer om fågeljäv. Ja, nu ser ni förmodligen vad jag är ute och gå. Jag kommer väl upp några mer i det här snart så småningom. Vatten. Nej! Vad i helvete! Nu får du för fan ge dig, Ayla. Håll inte på att dra och så förbannat, hör du fräck. Men nu återkommer vi till vanliga bilden, Ayla. Hallå, nu är jag. Med en liten dagsvlogg imorgon. Kommer det en. Jag klipper ihop den här videon så det är såklart. Så imorgon bitti när ni. Ja, vänta lite. Så
Imorgon när jag ser den här videon så kommer det att vara hemma i min lägenhet. Om ni får se min morgonrutin imorgon bitti. Så godnatt på er, så hörs vi imorgon. Hej. Imorgon. Jag är lite nöjd där då. Idag ska ni få se vad min dagliga rutin är. Det blir nog några mackor och vetekaka. Och sen blir det nog lite kaffe och lite så. Och sen nu blir det sätta mig och dricka lite kaffe. Äta lite majlass, lite slicka på golvet. Så blir det äta lite frukost. Sen får vi se vad som händer i eftermiddag. Jag vet inte än om jag gör den här videon hur lång som helst. Men jag försöker göra så kort. Men jag kommer klippa ner den här sen så det är nog lugnt. Så... Vi hörs om en stund för att se vad som händer. Hallå. Hallå, hallå. Välkomna till här med er. Jag tänkte bara säga att... jag tänkte jag skulle avsluta vloggen här. Man kan ju typ säga att det är en vlogg, fast... Jag vet inte, jag är inte så duktig på det där. Men jag ska försöka lära mig lite bättre vad en vlogg är och sånt där. Mm. Nu har jag i alla fall filmat i... jag filmade sen igår kväll. När vi tog om med hunden. Och sen... sen nu i morse när jag vaknade och lite sånt där. Jag hoppas ni kommer att gilla videon. Jag hoppas ni gillar videon, så glöm inte att tumma upp om ni gillar den, och sånt där så hörs vi, hej!